Hej, jag heter Caroline och idag ska vi göra ett yogapass som är 15 minuter långt. Det är ett lugnt yogapass, både för dig som är nybörjare eller som har gjort yoga förut. Det här passet är särskilt gjort för dig som har en synnedsättning. Och det är därför jag kommer prata väldigt mycket under passet och berätta mycket detaljer. Du kan ha på dig vad som helst som du känner dig bekväm i, som är mjuka kläder, så att du kan röra dig fritt. Jag själv har svarta tights på mig och en blå tröja, väldigt mjuka kläder. Jag är barfota, för då tycker jag att jag får bäst grepp. Och så har jag en yogamatta. Du måste inte ha en yogamatta, men om du har det, en träningsmatta av något slag, så får du gärna använda den. Annars går det bra att vara på golvet. Under det här passet kommer vi jobba liggande på rygg och sittande. Då sätter vi igång. Vi kommer börja med att lägga oss på rygg. Så sträck ut benen framför dig och lägg dig ner helt platt på rygg. Känn hur hela ryggen slappnar av mot golvet. Om du vill får du jättegärna sluta ögonen. Och du kan ha ögonen slutna under hela passet och bara följa min röst. Du behöver inte se någonting. Men om du vill kan du också titta, såklart. Så låt dina händer och armar ligga på sidan av kroppen, längs med golvet. Handflatorna får gärna vändas uppåt mot taket, så att du öppnar upp bröstkorgen. Huvudet vilar tungt mot golvet, ryggen, rumpan, benen, hälarna. Och så försök att slappna av så att du inte spänner dig någonstans. Vi stannar här en liten stund och fokuserar bara på andningen. Välj själv om du vill andas genom näsan eller munnen. Jag kommer mest att andas genom näsan. Och du behöver inte ändra ditt andetag eller forcera någonting, utan bara iaktta hur det känns att ligga här precis just nu. Känn hur lungorna fylls med luft på inandning och hur du tömmer ut all luft på utandning. Känn hur hela kroppen är avslappnad och tung mot golvet. Placera din ena hand vid hjärtat. Alltså handflatan mot bröstkorgen, bröstbenet i höjd med hjärtat. Och ta den andra handen och placera handflatan ungefär vid naveln, någonstans på magen. Bara för att känna ännu tydligare hur det känns när du andas. Ta två djupa andetag in och ut. Och en sista gång in och ut. Och låt sedan händerna komma tillbaka där de låg innan, på golvet bredvid kroppen. Avslappnade armar, avslappnade händer. Låt bara armar och ben falla och hamna där de är. Luta huvudet åt höger. Alltså tänk att du ska vända ditt ansikte mot någon som ligger bredvid dig. Så utan att lyfta huvudet, låt huvudet vara kvar i golvet. Och vrid, eller luta huvudet åt höger. Så ansiktet är vänt mot höger.
Min haka nuddar höger axel. Och sen gör vi tillbaka till andra sidan, så mitten. Näsan pekar upp mot taket. Och så vänder du ansiktet mot din vänstra sida. Det blir som en massage för baksidan av huvudet. Och upprepa i din egen takt, höger till vänster. Massera baksidan av huvudet. Det är inte alls noga hur det här ser ut. Bara känn efter hur det känns i nacken. Försök att vara avslappnad i huvudet och nacken och i ansiktet. Ansiktet vrider från sida till sida. Huvudet är kvar i golvet. Och en gång till varje sida. Kom tillbaka till utgångsläget, alltså liggandes på rygg. Näsan pekar rakt upp mot taket. Om du vill kan du nu öppna dina ögon. Eller så fortsätter du ha dem slutna så länge som det känns bra. Böj dina knän. Du kan placera dina fotsulor i golvet. Så knäna pekar upp mot taket och fötterna är ganska nära rumpan. Härifrån lyft ett ben i taget. Så att du kramar dina egna ben, ska du tänka. Så böj dina knän så mycket du kan. Ta tag någonstans på dina ben. Och om du kan, kanske till och med krama runt dem. Så antingen så kan man krama runt hela de böjda benen. Alltså att man håller liksom runt sina knän på framsidan av sina smalben, dina smalben. Eller så kan du hålla på baksidan någonstans av låren. Om det är lättare att nå. Det här blir en ganska skön position för ryggen. Det är inte sagt att det är skönt för alla. Men tanken är helt enkelt att du ska få chans att sträcka ut ländryggen här. Gunga lite grann från sida till sida. Alltså gunga lite åt höger. Och gunga lite åt vänster. Och testa vad som funkar för dig. Vi ska inte gunga så mycket som man ramlar över på sidan, utan bara gunga från sida till sida, höger och vänster. Testa hur stort eller litet som du vill göra. Fram och tillbaka, egen takt. Knäna är böjda, låren strävar mot magen, armarna håller om benen. Gunga från sida till sida. Och stanna till på mitten. Fortfarande böjda ben, men nu vill jag att du sträcker ut benen lite mer upp mot taket. De behöver inte vara sträckta, men förläng benen upp mot taket som att du ska försöka nå taket med dina tår. Som sagt, fortfarande lite böjda ben. Håll dina händer på någonstans på benen när du, där du når. För mig blir det på baksidan av mina lår. Alltså nästan som i knävecken. Där håller jag mina händer. Så nästan sträckta ben, lite böjda, ganska avslappnade fötter. Och fötterna pekar upp mot taket. På samma sätt som vi gungade från sida till sida så ska vi nu gunga framåt och bakåt. Och det här kan vara lite mer avancerat. Vi ska alltså massera ryggraden på samma sätt som vi gjorde sida till sida. Men neråt och uppåt, framåt och bakåt. Det kommer innebära att vi kommer gunga som upp till sittande och tillbaka igen på rygg. Så när du har vikten bak så ska du, då kommer du ha övre delen av ryggen mot skulderbladen till. Det kommer du ha i golvet. Och när du gungar framåt så kommer du komma upp mot sittande, alltså mer med rumpan i golvet. Och kommer du hela vägen upp till sittande så går det jättebra. Och kommer du inte upp hela vägen så går det också bra. Testa, börja gärna ganska litet och gör större och större. Så jag böjer mina ben och tar lite fart och så drar jag upp dem och gungar upp på baksidan på övre delen av ryggen och upp till sittande. Och en gång till. Bakåt,
och kommer upp till sittande. Bakåt och framåt. Det viktiga här är bara att du gungar fram och tillbaka, masserar ryggraden. Framåt, bakåt, egen takt. Placera händerna någonstans på benen där det funkar och där du når. Och ha ganska lite halvböjda ben. De ska inte vara helt raka, men de ska inte heller vara särskilt böjda. Det ska bara finnas en böjning i knät. Testa själv vad som funkar för dig. Okej, vi gungar någon gång till och sen kommer upp till sittande. Så varsågod och sitt. Nu kan du sitta på olika sätt. Jag väljer att sitta med korslagda ben. Det betyder att jag böjer mina knän så mycket jag kan. Jag drar in benen mot mig själv så mycket det går och låter knäna falla ut åt sidan. Det är det som menas med korslagda ben. Min vänstra fot är alltså närmare kroppen än min högra. Tycker man att det här är jätteobekvämt så kan man prova att sitta på en eller flera kuddar. Det funkar ofta jättebra. Det blir ofta lättare då att sitta rak i ryggen. Du kan också sitta på knä. Eller om det finns något annat sätt som du tycker är bättre, så sitt så. Försök att ha en lång och rak rygg, en aktivitet i nedre delen av magen. Så att du känner att du aktiverar magmusklerna utan att spänna till. Bara känn efter, känn att de är där. Ett magstöd. Och låt axlarna falla ner. Så du har en lång, stolt hållning, en rak rygg. Och en känsla av att, jag brukar tänka att det är som att någon drar i ett hårstrå på toppen av huvudet. Upp mot taket. Det hjälper mig att tänka att jag ska sitta rak och lång i ryggen. Så bara sitt här och känn in den här positionen. Lite grann. Känn hur det känns i din kropp. Och nu ska vi göra samma sak som vi gjorde när vi låg ner. Vi tar och vänder ansiktet till sidan. Så vänd ansiktet åt ditt höger. Alltså näsan pekar mot höger axel. Men du är rak och lång i nacken. Så böj inte huvudet på något sätt utan bara vrid ansiktet åt sidan. Och sen åt andra sidan samma sak. Så ett par gånger höger. Till vänster. Och känn verkligen den här långa, stolta hållningen som du har. Avsluta i mitten. Jag placerar nu mina händer på mina knän. Och förbered mig för att göra en cirkel med överkroppen. Och med det menar jag att vi ska luta oss. Framåt, åt sidan, bakåt och åt andra sidan. Och liksom måla som en cirkel med vår överkropp. Och jag brukar tänka att det är bröstet som leder framåt. Så börja med att luta dig framåt. Låt rumpan vara kvar i golvet så gott det går. Ansiktet kommer såklart också fram. Men tänk på att verkligen sträva med bröstbenet framåt. Så skjuter fram bröstet, stolt hållning. Axlarna bak, skulderbladen strävar ihop. Och från den här framåt lutade positionen, gå till vänster så att du lutar lite åt ditt vänster. Fortfarande rumpan i golvet. Luta bakåt som att någon håller på att putta dig bak men du klarar av att sitta kvar. Här hjälper det att ha någonting att hålla i. Jag håller i mina knän med mina händer. Och sen luta åt höger. Så det är som att vi målar en cirkel. Och fortsätt runt. Så prova den här rörelsen lite grann i din kropp. Hur den funkar. Att komma framåt, sidan, bakåt, sidan och framåt igen. Om du vill kan du göra rörelsen väldigt liten. Men du kan också göra den väldigt stor. Och prova också gärna att byta och göra åt andra hållet. Om du har testat att göra åt höger, så prova vänster. Luta fram, sidan, bak, sidan. Och upprepa det ett par gånger till.
långsamt så gör vi rörelsen mindre och mindre. Tills vi stannar i mitten. Sitter alldeles raka. En sista grej vi ska göra är att sträcka ut benen framför oss. Hälarna i golvet. Gärna lite böjda knän. Så rumpan i och hälarna i. Knäna är lite böjda. Annars är dina ben ganska liksom raka framför dig. Tårna strävar upp mot taket. Så vi har så att säga flexade fötter. Med tårna upp mot taket. Aktiverade fötter. Sträcker armarna upp på taket. Där vi sitter. Som att du ska nå någonting. Som att du ska nå taket med dina fingertoppar helt enkelt. Och härifrån för den som vill. Framåtfällning. Alltså sträck dig framåt mot dina fötter. Och se hur långt du kan nå med dina händer. Kanske på knäna. Kanske på vaderna någonstans. Smalbenen. Eller om du når ända fram till fötterna. Och känns det här okej i ryggen och baksida, lår och rumpa, så prova att hänga över och släppa ner huvudet så att du slappnar av i nacken. Så ett tungt huvud. Och känns det här inte okej så försök mer att hålla en rak fällning i ryggen. En framåtfällning. Ta ett djupt andetag där du är. Och på utandning kommer vi långsamt upp till sittande. Den där positionen och de andra positionerna kan man stanna i hur länge man vill. Men nu har vi bara ett kort pass så vi avrundar. Placera händerna framför hjärtat. Alltså samla dina handflator framför hjärtat. Fingrarna är nästan helt ihop. Peka rakt upp mot taket. Det är lite som Lucia. Om du tänker ett Lucia-tåg. Så händerna framför hjärtat, handflatorna ihop, tummarna nuddar bröstbenet. Och i den här positionen så avslutar vi och säger tack. Tack för idag. Namaste.